Lagerholken. Åh, oh, det var profilmatch. Jag har fritväst på sig nu om man skulle sjunga eller. Ja. Han lovvirkar först sen. Gick han direkt? Han är överbord! Ja, jag vet inte. Ta koll på den. Åh, det gick. Skitsnitt, det var en. Hej, det är bra. Bara ni tjoar till. Jag knuffar på lite mer. Ja, du kan dra ut.